50 år före din egen ungdom, var hamnar vi då? Va? Då hamnar man i någonting som man... Puliska krig. Radarparet Viljus Häger på en underbar resa i Egypten där de visar att historien är allt annat än dammig. Då, plötsligt, upplyses hela himlen och ett vrål skar genom luften. Hans Viljus tar oss med till öknen vid El Alamein och vidare längs Nilen. Jag vet inte hur många tempel det finns längs Nilen. Och jag har aldrig riktigt förstått hur kolossala de är. Som det här i Karnak. Lord Carnarvon stod bakom honom och kunde inte stilla sin nyfikenhet och frågade: ser ni någonting? Ser ni någonting? Och Carter svarade: ja, jag ser underbara ting. Och det kan ni också göra i Kanal 1 söndag. Tosca, Puccinis mästerverk. Se och njut ännu en gång skönsång av Placido Domingo och Caterina Malfitano i det tragiska kärleksdramat. Nu är det jul. Barbro stressar för att hinna med allt. För första gången ska hon ha hela släkten hemma hos sig. Hon trodde nog att bästa vännerna Agge och Silla skulle hjälpa henne. Men Agge har fullt upp med sin hypokondri och Sillas fantasier långt borta från julförberedelser. Det första av 6 avsnitt i ettans nya komediserie Utan en tråd.